Nej men hallå. Det är bollen här tillbaka. Jag menar skiller stigen här. Nej, hallå. Vad är det han säger? Säg vad det var han sa i kommentarsfältet. För jag undrar verkligen vad han sa. För jag kom en bit ifrån och hoppade på honom nu. Men i alla fall, tjena, välkommen till en ny video. Idag ska vi försöka... Nu ska vi göra... Nej, också på bollen. Nu ser ni målet där och vi har hängt upp lite saker här. Och då om ni ser den där vita tröjan uppe i högerkistet. Den, om man tappar den så att den ska åka ner. Då får man 3 poäng och där åker den där ner. Så då fick vinden 1 poäng och där fick vi den. Men ja, om man tappar den då får man 1 poäng. Och så missar vi. Och sen tappar man handsken så att man åker ner så får man 5 poäng. Och sen får man crossbar så man åker 1 poäng. Hur lätt är det också? Och du får ta och sätta upp den där så kör vi helt enkelt. Ja. Vi kommer tillbaka nu. Stort grattis. Han har satt upp tröjan. Vi ser. Ja, men ska vi köra den senaste skottet om som får börja? Ja. Alltså om vi, om vi inte tar det först så det så vidare. Vi kommer skjuta 5 skott var. Den som får flest poäng vinner. Och jag är en gäst här. Och jag vet inte heller om jag sa det förut. Men först bara ger 1 poäng. Ja, och jag är så här. Han kommer länka mig i beskrivningen. Japp, jag länkar hans kanal i beskrivningen. Ja, är det? Är det? Ja. Sten, sax, påse! Boom, 22. Sten, sax, pås. Sten, sax, påse! Nej, jag tänkte. Sten, sax, påse! Nej! Jag börjar. Ja. Hur mycket poäng kan du få? Va? Nej, det är mycket poäng totalt. Jag hoppas på en totalmys. Nej. Okej, nu kör klickmagi. Klickmagi såklart. 1, 2. Ja, men vi kommer skjuta 5 skott varje rad så här. Så nu skjuter han ett helt skott. Titta på den här mitten bara. Titta den här mitten. Lägg att det är för mitt. Vi kör inte klickmagi utan vi kör... Klara, spring! Hur många sekunder tar det för dig att hämta bollen? Det tar... Måste vi att han kryper sen. Ja, han kom fram till bollen nu. Den här slowisen. Han är superklar. Och vad inget. Gå in till på den här passen. Ja, bra. Okej, då har vi abrakadabra. Då har du bollen. Boom! Lycka till ditt gol. Och vad blir det för? Skudda skott nummer 6. Okej, okay, nu kör vi. Klickmagi. Ett. Okay, okay. Och boll. Du har 2 kvar. Nej, 1 kvar. Ett. Nej, det är bara 2 poäng. Det är bara 2 poäng. Okej. Så totalt för han. 2 poäng. Eller vänta, skriv kommentaren om det gills. Nej, det där är 2 poäng. Det är 2 poäng. Men... Ja, så ja, nu kör vi lite klickmagi, så blir det fel. Nej, vi kör klappmagi. 1, 2, 3, 4. Mm. Och nu är det faktiskt helt. Och titta bara, det är nära. Inte ens nära. Det är nära. Okej, vi kör. Jag kommer snart tillbaka. Vänta. Bort med dig! Okay, bort med dig! Okej, han är... Okej, så du kan köra. Japp. Med den. Nu kör. Nej! Oh, du måste sätta dem här på. Vi kör lite. Du måste sätta dem här på. Vi kör lite klappmagi. Okej, 1, 2. Han har tydligen illa av det här. I alla fall. Nu ska vi köra det här. Eller jag ska köra. Åh, yeah! 3 poäng! Så ja! Fick du poäng? Nej, det fick jag inte. Damn! Det här kommer bli svårt. Okej, vi kör. Jag är inte bara bort. Oh, han vill ju inte köra det med mig då, för jag tycker att det är synd om mig.
Ja, det tycker jag. Okej, men alltså jag vet inte, men detta kanske blir det sista av, alltså sista programmet nu. För han ska flytta till USA i 3 år. Så detta blir ju sista avsnittet antagligen inom 3 år ungefär. 3-2 år. Så det är det som är så synd, men ja. Det är så. Vi kanske spelar in en till video. Men alltså jag vet inte. Vi får se. Ja, det får vi. Okej, men så ja. Okej, ska jag drifta? Jag ska få min tvåpoängare. Ni ser. Det är lite sjukt. Är ni redo? Det här. En tvåpoängare. Är ni redo? Okej. Jag kommer inte få honom. Derp. Derp. Yeah, derp. Derp. Yeah, derp. Så dåligt. Ja, det är en extra. Nej. Okej, skriv kommentarerna. Skriv kommentarerna. Om det var det. Det finns så mycket kiss i barn. Vi säger till två poäng för att jag är inte sann. Nej, nej. Då blir det sadden. Okej. Okej, två poäng då. Okej, du får 2 poäng. Okej, egentligen vann jag, men skriv i kommentarerna vad som vann. Men nu kör vi sadden. Okej, jag börjar. Sadden. Okej. På grund av att jag fick det till att bli sadden, så nu ska jag vinna på den här tiden. Det blir, ifall han sitter nu blir det lika. Nej. Ja, jag kommer ändå sätta i band. Nej, men hallå, det där är ju inte det. Jag vann eller han vann. Okej, skriv det i kommentarerna. Ja, skriv i kommentarerna vilken ni tycker vann. Hej då. Här får ni kolla på den här videon. Det är 25 likes. 20 likes. Ja, 20 likes. Då är ni legender. Team Skellers team. Ja, Skellers Army. Hej då målet. Tack för att ni kollade. Men hej då.